Vi brukar börja med att öppna upp dörren strax innan klockan 8 och så hälsar man eleverna välkomna. Sen kommer de in och de droppar in i lite olika tid. En del sätter sig och tar upp någonting de arbetar med, en del sätter sig och läser, en del sätter sig bara och har det lite lugnt och skönt. Och sen går vi igenom dagen 7:50 och då samlas vi i vår samlingsring. Om vi tittar på vår dag idag så kommer vi ha vår samling. Vi kommer att få lite nya platser kring maten. Jag kommer att hålla i en mattegenomgång och vi ska testa en ny sak idag. Femmorna har varit med om det innan. Det är nog mycket med lärarna, att man byter lärare och så har man ju hemkunskap och så då får man ju lite andra lärare. Och så andra arbeten och så. Hur är det att börja i hemkunskap? Det är jätteroligt för då får vi ju laga mat och baka grejer och så. Det är roligt. Man måste läsa varje dag och man får lite svårare grejer. Och vi har bestämda dagar vilka som är dukt barn. Att vi går i skolan längre nu. Vi har lunch före rast. Ja. Vi jobbar med saker som decimaltal, division i högre form. ...500 kronor så krävs det att alla vi tror på det här och tror att en 500 kronors sedel är... Sexan funkar lite grann som en brygga mellan den tiden på låg- och mellanstadiet och den tiden mot högstadiet då. Ja, man får ta mycket mer ansvar än i fyrfemman. Att varje elev vet att ja, nu under 2 veckors period så har jag det och det och det jag ska göra. Sen får de välja hur de vill prioritera sin arbetstid. Och jag ska finnas tillgänglig då för att underlätta och hjälpa till med de som behöver det. Riktlinjen egentligen som vi har i Montessori-skolan, det är ju mycket ansvar under frihet såklart. I sexan upplever jag att det blir mer förankrat, det blir mer tydligt och det läggs stor vikt vid att du har ansvar för det här. Du är ju fri liksom till att genomföra dina uppgifter på det sättet som passar dig bäst. Men det är väldigt viktigt att de tänker hela tiden på att det innebär också stort ansvar. Vi har jobbat med konkret material nu när vi gick igenom bråk i början. Så att genomgången av bråk hade vi bråktavlorna och det montessoriska materialet. Sen är det ju, tanken är ju att de ska gå ifrån det konkreta mot det abstrakta. Vi har ju blivit ganska mycket mer digitaliserade just nu med corona och sånt också. Så att vi har ju väldigt mycket material på datorn eller på klassrum och sånt där uppgifterna publiceras. Oftast om det är någonting som jag inte förstår mig på, då kan det vara smart att ta fram materialet. Alltså om man jobbar med bråk till exempel kan man använda bråkcirklar eller någon bricka där man kan räkna gånger och så. Nu har vi fått en ny skala och fler bokstäver från F. Vi säger typ i sexan får man typ ett C, man ett E och nästa år får man ett C. Så känner man att jag har förbättrat sig det och kanske att jag fortsätter jobba på det. Ja. Det blir lite motivation. Ja, motivation.